Melodi nummer ett är Give Me Your Love med Fame eller Magnus Bäcklund och Jessica Andersson. Jessica Anderssons stora passion är smink, smycken och kläder. Vilket också är Marks stora intresse. Ja, det är ju pengar. Magnus och sin sida njuter av att flyga och han älskar att göra allt som har med bilar och att mecka med bilar att göra. Vilket också är mina stora intressen. Något. Vi hejar glatt på Fame och hoppas att de vinner. Mm. Text och musik, Kalle Kindbom och Carl Lösnitz. Melodi nummer ett, Give Me Your Love med Fame. Man kan hyperventilera igång sig själv. Det sa Torsten Fälling att man skulle göra. In genom näsan, ut genom munnen. Det är kul att vara här. Det är helt rätt. Och så. Så. Nu är det bara att gå in och... Nu kör vi.